Och precis som jag har gått igenom, potensfunktioner är, som ni ser här, är som den här då. Man kan göra den kanske större så, så ni ser det. Så. Och den där är, vi pratade om. Alltså A är konstant där, alltså där uppe är konstant. C är också konstant. Det är bara X och Y som är variabler egentligen här. Ska vi titta på en annan exempel. Ett annat exempel då. Det står också i er bok 2512. Vid ett test av 9 däck mäts bromssträckan på en våt vägbana. Bromssträckan y meter för en bil med hastigheten x kilometer i timmen beskrivs med funktionen y är lika med 0,007 multiplicerat med x upphöjt till 2. Som ni ser här kanske nu, direkt nu, är att den här är, det är väl undergrads funktion. Ja, det är rätt. Den här är undergrads funktion. Men som vi har sagt, y är lika med c multiplicerat med a, nej. X upphöjt till a. Och den där a är konstant, c är konstant. Det betyder att det kan vara 1, 2, det kan vara linjärt, det kan vara undergrad, det kan vara tredje. Det fortfarande heter potensfunktioner. Så ni har sett den här förut. Så om ni kan undergradsfunktioner så det kan ni också den här. Och a skulle vi beräkna i när x är 100. Så sätter vi in bara 0,007 multiplicerar med 100 upphöjt till 2. Så ni kan använda miniräknare för att göra det. Så kan jag tänka att det är 70 eller 7 kanske, vi får se. 0,007 multiplicerar med 100 upphöjt till 2. 70. Bromssträckan är 70 kilometer. Meter. 70 meter. Så man åker 100 kilometer i timmen. Man använder den här däcken då. Då kan du ha 70, kan du räkna att bromssträckan bara den här, det är inte ens ingår reaktionssträckan. Så det kan bli längre till stoppsträckan. Tänk på den när ni ska åka eller köra bil. B. Vid vilken hastighet är bromssträckan 35 meter? Så det betyder att den här är i. Så har vi 35. Är lika med 0,007 lipsar med x upphöjt till 2. Här behöver vi 0,007. Behöver vi inte, menade jag. Så dividerar vi med 0,007 båda. Så har vi x upphöjt till 2. Är lika med. Vad blir det? 5 i alla fall. 1, 2, 3. Så 35. 35 hundradel. 1000-del. 5000 meter är det. Nej, 5000 är det. Förlåt. 1, 2, 3, jo. 5000. Sen tar vi rutan ur av båda. Så får vi. Vi tar bara det positivt därför att det är verklighetsbaserat. Vi pratar om sträckan. Så vi, hastigheten menade jag. Ruten ur. 5000. Är lika med 70. 70,7. Så ungefär 71.
Det handlar om kilometer i timmen hela tiden. Där. X är kilometer i timmen. Så om du vill ha bromssträckan för 35, då åker du 71 kilometer i timmen. I dagens bilar kanske det inte är så. Vill man inte kanske åka 71 hela tiden. Men var försiktigt bara när ni är ute och kör. Sure.